Ja, Hanna! Ja, vad är det? Va? Kör du verkligen rätt? Ja, vi ska vara rätt. Det tror jag. Vad säger GPSen då? GPSen säger... Vi är just nu i skogen. Va? Skogen är vi. Ja, men det stämmer ju. Ja. Ja, då så. Då ska vi ditåt. Ja, ja. Kom igen, Janko. Ja, ja. Nu kör vi. Jag är så trött.